As Scania introduces its new generation citywide buses, it must ensure that they're adapted for the coldest as well as the warmest climate conditions. Here in Arvidsjaur in Sweden, just south of the Arctic Circle, the buses are put to the test. Här försöker vi att mäta prestandan utav klimatsystemet i låg omgivningstemperatur. Samt att vi försöker finkalibrera reglersystemet för att just få ett så jämnt klimat som möjligt i bussen. En stadsbuss bör klara åtminstone plus 15 inne i bussen när det är minus 20 ute. För passagerarna mäter vi lufttemperatur då i dels i taket, i huvudhöjd på olika ställen och även för sittande passagerare. Vårt mål med klimatet i bussen är att försöka få det så jämnt fördelat som möjligt inne i passagerarutrymmet. För att få ett bra klimat i bussen så krävs det att klara av många olika förutsättningar. Få dörröppningar eller många dörröppningar, klimatet kan variera, omgivningstemperaturen med och utan sol, luftfuktighet. Det är många parametrar som påverkar. Resultatet från alla mätgivare samlar vi in med ett dataloggningssystem som vi kan se medan vi kör här. Och spara för att senare analysera också. Att kyla ner en buss är lättare på grund av att man tar effekten till klimatsystemet som roterande kraft från vevaxeln. Och den finns ju alltid tillgänglig. Uppvärmning däremot är ju överskottsenergi från motorn i form av kylvatten. And thanks to all these tests, passengers can look forward to a pleasant and comfortable ride. Idag åker vi betydligt bekvämare när det gäller klimatet och framförallt föraren, men även passagerarna har bättre klimat än för 20 år sedan.